jävla ja, jag vill ha lunch någon gång. Ja. Alltså, man ser inte att hon är less. Där har någon som man verkligen inte ser som i PK alltså. Hon är fett snygg. Nej, vad fan. Jag chillar ju, skojar, jag chillar bara. Ja, det är. Men eller kan vi köra om? Kan vi köra om? Okej, okay, vi kör om. Det funkar det. Ja. Maja, Maja. Maja, Maja. Då väntar du verkligen på den rätta. Då väntar du. Men va? Vad är det jag säger? Är det skönt? Det är jätteskönt. Okay. Bra. Ah! Hej! Jag fattar dig. Jag hade inte skulle gå in. Ja, ska du sätta dig i den här scenen? Jag ska gå för. Ja. Just på just det. Hålla på. Vad fan har du gjort? Jag gillar ju min läsfrihet. Men vad fan har du skrivit? Nej. Skrev att jag inte kom. Ta det en gång till. Det kan jag köra. Vänta, förlåt, jag fick hjärnsläpp. Vänta en minut innan du går. Vänta, vänta, vänta en minut. Nej, jag blev rädd att jag skulle dö på riktigt. Lite mer leende på dig faktiskt. Du ser verkligen som att du dör här. Då kör vi! Vad händer nu?